Hejsan! Hedlund här med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Vad glad jag är att jag ska få slösa med din tid. Och jag vet att det finns de som har väntat på att jag ska spela VRC 9. Men det kommer inte att ske. Jag har inga planer på att skaffa det spelet, för att jag spelade inte VRC 8 speciellt mycket efter att vi hade gjort initiala videos på det. Och för mig så var det liksom inte tillräckligt med skillnader för att investera i det spelet. Så jag rörde mig hitåt istället. Vill du se min första video så kika på den, för att det är den första känslan kring lite olika bilar, bland annat grupp B-bilar. Kolla bara Hedlund spelar och Art of Rally. Men Art of Rally har ett karriärsläge också, och det tänkte jag vi skulle ge oss in idag. Kul att du är här. Och extra tack till prenumeranter och medlemmar såklart. Karriärsläget består utav grupp 2-bilar, grupp 3, grupp 4, grupp B, grupp S och grupp A. Och det är crazy. Men jag har inte låst upp någonting. Igen, vill du se mig testa lite andra bilar så kika på den förra Art of Rally-videon. Men jag tänkte börja med karriärsläget här idag. Från 1967, Group 2. As rally was growing in popularity, regulations were needed to better organize the events and enhance the competition. The biggest rally events of the time were united in a single championship, attracting manufacturers to display their cars, drivers to race and crowds to watch. Och går man in här så kan man välja easy, very slow drivers that make many mistakes, novice, normal, skilled och master. Jag tänker ta normal. Här dock, damage level. Och med den rallytoken, eller alltså den rallyerfarenheten jag har och med den rallytoken jag är, så känner jag att severe, the highest performance damage with terminal damage. Det känns som att det vore rimligt. Vi får se. Ska välja bil? Nej. Jag måste nästan ta The Esky. Och så ett fint... Vad har vi för färger? Tar vi den där. Den är närmast mina färger. Originally designed to fit more grocery bags than the competition, it was not meant to be a bet, some bribes and an engine design. What? To be? It was not meant to be. A bet... Some bribes and an engine designed by a parent company's F1 team made this common car into a legacy that traversed decades and sold millions, building a strong reputation both on asphalt and dirt. Jag blev lite förvirrad av punkten där, men ja, det löste sig väl. Den väljer vi. Okej, så första är vi är Sardinien och det är grus. Jag tycker att det här kändes, med tanke på att det här spelet, de som ligger bakom spelet, är kända för att ha, för sin bilfysik, så kände jag att nej, men jag måste ge det här en chans ordentligt, och att det lilla jag har provat så är ju fantastiskt. Jag höll på att säga rapsfälten, men det är det inte. Okej, okay, Sardinien, San Gavino, Montreal, 4,1 km, begin stage. Ja, vi testar det här då. Oj, den hade rätt bra bromsar ändå liksom. Det kändes som att jag var uppe i en ordentlig hastighet här, men de tog rätt bra. Det är bra att veta. Och där stod en trehjuling, ja. Jag höll på att säga trehjuling var det kanske. Trampbil hade jag en liten, en röd. Kommer jag tänka på nu, jag har inte tänkt på min trampbil på många år. Har kids det fortfarande, trampbil? Åh, oh, fastnade lite. Okej, okay, jag gillar Sardinien. Jag förstår att det är en första banan, för att det är väldigt öppet och förlåtande, känns det som. I alla fall hittills. Åh.
Oh, oh, oh. Famous last words. Oh, vad tror vi? Vad tror vi? Se lite repris. Och så tar vi bort, ska vi säga, den, tar man bort menyn? Går det att ta bort menyn? Kanske inte går, den kanske försvinner av sig själv. Men, ja, det gjorde den. Alltså, det är en mysig känsla i de här små bilarna. Och jag tror att man kan välja olika höjd, som du såg i förra avsnittet. Olika höjd på den här kameran. Och det är lite vinst och förlust, alltså det är någon slags balans i det. Att så här, när, ju närmare kameran är, desto mindre av kartan ser du längre fram. Men du ser också detaljerna bättre när du är på väg att ta en kurva. Så att det är den där, men om du höjer upp kameran, då ser du ju långt, långt in framför dig. Och då kan du planera på ett annat sätt. Så det är en balansgång mellan vad man ska ha kameran någonstans. Men den där kändes väl okej, okay. Jag vet inte vad de andra tiderna var, men jag skulle säga okej, okay. Tror jag, kanske. Okej, okay, så 5 restarts, men jag blev etta. Time, 1:49:124, bästa, det var ju nice. Stage results. Night search högst upp. Don't at me, bra. Okej. Paddy Kirkup, ligger 8. Slår jag Paddy Kirkup så är jag nöjd. Spännande. Okej. Okay. Continue. Nu är det... Oj, jag hann inte se vad det var. Det är Sardinien. Aha. Stage 2. Känns som ett lite annat ljus, men övrigt känns underlag... Stod det gravel? Ja, vi hoppar in och kollar. Ja, det här är gravel. Okej. Okay. Får vi tänka lite. 6 km längre. Mer fokus. Okej. Okay. Vi kör. Oj, definitivt annorlunda. Oj, det bara sträcker sig ut i evigheten, höll jag på att säga. Oj, det var dumt att stå på gasen där. Jag ska försöka använda det här rallytricket och bromsa samtidigt. Bara för att få kontroll över bilen. Ändra tyngdpunkten i bilen. Och jag är lite för het på gasen alltså. Det är lite för, du vet, bara för att det inte ser ut som en simulator, en rallysimulator, så vill jag gärna, du vet, hålla gasen i botten. Men jag tror, åh, jävlar, det här var inte bra. Speciellt inte med severe damage på. Jag ska försöka behandla det lite mer som en simulator. Ibland lurar den mig. Den är lite starkare den här bilen än vad jag tror ibland. Åh! Nu snäddar vi, eller zigzaggar vi rakt fram här. Den kurvan, du. Det var planerat, säger vi. Det hade varit roligt, men inte funktionellt med en liten kartläsare faktiskt. Här. Jump, crest. Gärna på skånska. Crest, jump, hard right. Oh,
bästa tid igen. Okej, men då är det lite så här easy peasy att starta med naturligtvis. Jag kanske ska ta svårare nivå sen, men jag vill bara få en känsla. Jag har liksom aldrig spelat det här förut. Nice! Okej, vi går vidare. Jag finner det väldigt... Och jag är ganska långt före Phil Pack. Han ligger en minut efter. Okej, det är så pass. Ja, då kanske man ska öka sen då. 1967, Rally Sardinien, etta. Stage wins, 100%, restarts left. Titta, 25 poäng. Vad händer nu då? 1962, grupp 2. Stage win, ja men det var ju... Woohoo! Låste upp en bil kanske? Yes. Ooh! Rear wheel drive, den lär ju kännas annorlunda. Sleeken är i demand dynamic design, coupled with a very light body and capable engine, made it one of the first entrants in the 200 km an hour club, and it is still the word to this day. Rumor has it that the shape came about from the design engineer accidentally sent on a, set on a baguette. Ja, det var min stereotypa franska brytning. La Montagne. Den där vill jag prova. Okej, så hur? 5 restarts remaining. Oj! Bonus eller? Das 220. Bonus livery. Okej, så då vet vi att man får lite nya grupp 2. As rally was growing. Ja, men det vill säga. Restart. Ooh, podium. Och nu kan jag låsa. Ooh, 68! Ja, men det måste vi prova också. Eller hur? Vi kör normal igen. Men en minut, det var ju lite saftigt. Skilled. Master, det tror jag inte. Vi provar skilled. Vad får jag köra nu då? Den. Oh, nej, jag gillar de här rally-liveries som ser ut lite som rally-liveries. Jag tycker aldrig om rallybilar som är... Det är en sån där grej jag har. Rallybilar som är enfärgade. Nej, nej, nej. Det har vi på gatorna. Så här ska det vara. La Montagne. Let's roll. Gravel. Okej, gravel 4,1. Vad är det för väder då? Kvar Sardinien. San Gavino Montreal. Reverse, tror jag det där betyder. Ja, det är den vi körde fast åt andra hållet. Kanske, jag kommer inte ihåg vad den hette. Skitsamma, vi kör. Jag älskar de här kritorna, eller människokritorna. Människokritorna, ja det är ju den korrekta termen. Oh, jäklar, det märks att den är bakljusdriven kan jag säga. Och det märks att den är starkare än... Ja, det känns skillnad. Jag fokuserar. Ja, det var lite hård bromsning va? Nej, det är samma bana som förra gången. Åh, hjälp! Oj då. Det här med att fördela vikten funkar ju tydligt annorlunda mellan framhjulsdrivna och bakhjulsdrivna bilar kan jag säga. Jag tror säkert att den här fördela vikten-tekniken funkar bättre på de senare bilarna som är fyrhjulsdrivna än vad det gör här. Så jag tänker inte hålla på så mycket med det. Jag hoppas det här går alltså tidsmässigt. Oj, oj, oj. 1.50.049. Hur såg det ut? Yes! Ja, det var annorlunda. Det var en annorlunda bil att jobba med.
men jag gillar den. Och jag bara blir så här, ju mer jag så här, jag älskar när man, om du går i karriärsläget så får du ju lära, känns som att du får lära dig bilarna i rätt ordning och lära dig hantera dem. Och nu när jag börjar så här, nu har jag känt på två bilar, jag ser fram emot tills jag kommer upp till de här senare, nu när jag vet lite hur fysiken fungerar. Att liksom lära mig på rätt sätt, börja i rätt ände, det är den meningen jag är ute efter. Börja i rätt ände, och det känns som att jag har gjort det nu. Hur framstår det när du tittar på det? Känns det som ett spel som är så här, för mig, när jag spelar, jag sa det i förra videon, men det blir väldigt mycket starkare den här gången, att det upplevs som ett spel som är, när du tittar på det på ytan så känns det som, ja men det här är väldigt casual, men det är som en lite mjukare. Det är som en blandning mellan ett gammalt klassiskt arkadspel och en rallysimulator. Och jag kan verkligen se den fokusen som man behöver när du spelar VRC eller Dirt för att Dirt Rally för att få bra tid. Du krävs ju samma fokus, men det är lite mer förlåtande det här. Och jag gillar det skarpt. Verkligen. 15 sekunder före bara. Så att nu, du tog, istället för en minut. Det var... Nu är det tajtare. Okej. Okay. Sunset Gravel. Musiken är ju jäkligt nice också. Och det här ljuset i de här, hur liksom de här olika rally-stagesarna visas upp i olika ljus. Det är väldigt charmigt. Jag ser fram emot, jag har inte sett regn ännu. Men jag ser fram emot det. Okej, okay. Fokus nu. Oj, jag lyfter från marken där. Oj, där. Jag menar, för vad det är, för det här lilla charmiga rallyspelet, lyssna på ljudet. Det är ju, det finns ju det finns ju något hypermagiskt i det. Det blir perfekta substitutet för mig i väntan på Dirt Rally 3.0, som ju lär komma någon gång efter att Dirt 5 har släppt, som jag inte kommer att skaffa. Inte alls vad jag vill ha av ett Dirt-spel. Då går jag hellre tillbaka till Forza Horizon. Hjälp, där fick den fäste och bara drog iväg. Åh, nej, men det är inte ut i vägen, era dumma kritor. Oh! Ja, det kändes 1.50 här igen. Det är där vi tummar på. Bästa tiden. Oh! Vad härligt. Och där fick vi se under marken också. Tack, repriskameran. State results. 11 sekunder. De är mycket tajtare, men som sagt, jag har ändå... I rally 11 sekunder är ju för fasen en vecka. Det är lite som så här, det är lika förvirrande som hundår och räknar rallytider. Det är så här, ja, men 7 år är 50 år. Va? Ursäkta, vad sa vi? Men vänta nu. Och det beror på hundras också. Den är min. Okej. Jag förstår inte. Bra. Hej. Plus 32 sekunder. Som ser mot James Watson slår jag Paddy Kirkup. Ja, 51 sekunder. Men du ser Jill Gretner, hon ligger ner på 5-6 minuter efter, hon måste ha gjort ett misstag någonstans, hon måste ha kraschat eller något. 1968 Rally Sardinien. Stage wins, 100%. Det kommer säkert vara fler stages ju längre vi går i det här också. 1968, grupp 2. Stage wins, 100%. Restarts left, 100%. Nu låste jag upp Daz. Daz.
A new class for Germany streets, defined by its handling characteristics and reliable, powerful engine, the 220 earned its fame for being the number one headache for bankers, police officers, and insurers, and to anyone that was against this car in a race. Stopp, litiska. Okej, så den har vi nu. 5 restarts remaining. Unlock. Den var ju lite snygg. För den, inte för att jag kommer köra den bilen någonsin igen, men hej. Grupp 2. 100%. Trevligt. 100%. 100%. Ja, nu börjar vi komma in på lite roligare bilar här. Grupp 2. Ja, vi tar den också. Ska vi öka till Master? Fast det känns jobbigt. Vi måste testa. Det kanske går åt helskotta. Och då tar... Okej. Das. Och jag hade... Den där måste... Alltså man... En BMW som kör rally och inte har den där... Den här målningen. Det känns ju bara dumt. Varför skulle jag åka i den här när jag har den där? Okej, den här är en 4-speed rear-wheel drive. Ja. Vi testar. Oj, nu är det. Sunset gravel, afternoon gravel. Oj, nu. Sardinien, fortfarande. Luftballonger. Du vet. Stämningen, det bara bubblar i luften. Människorna har gått ut och ställt sig på sträckan. De står så osäkert det bara går. Vi har någon full norrman i ett hörn som skriker "Get out of the road, I'm killing you!" Based on a true story. This is rally. Begin a stage. Jag måste bara kolla. Controls. Keyboard. Nej, joystick. Här ska vi se. Vad är... Repair puncture. Den kan vara bra att ha. På höger, okej? Okay? Horn R2, okej? Okay? Change camera där. Ska vi se om vi kan göra det. Bara för att se om vi... Höjer kameran lite grann. Oj, jävlar. Okej. Okay. Oj, vilken... Vad snärtig den var i rattrörelsen jämfört med den andra. Det är som att fören bara direkt... Alltså, huvuden pekar... Ja, det är annorlunda. Det här var väldigt högt upp. Kan vi byta ner igen? Nja, inte så högt upp. Nej, jag vill nog... Nu är jag extremt högt upp. Nu känns det som att det är en drönarkamera här. Hjälp! Jag sladd... halkade på handkontrollen. Det där kan ha kostat mig, alltså. Se, nu ser jag inte de där. Nej, jag tar den här istället. Så högst upp var värdelöst, för då ser jag inte banan. Men jag får överblick över vad vägen är, eller vad bilen är placerad. Okej, ja, men det finns en balans som sagt. Den här gillade jag bäst. Oj, vilken fart han hade över krönet där. Tappade fäste direkt. Kom igen. Jävlar, vilken fart jag tappar. Nej, det där kommer jag tappa på. 5 sekunders strafftid. Det gick alldeles för fort. Och det är någonting som är trasigt, tror jag. Nej, eller ryker det bara om bilen för att det gör det? Och den drar till vänster. Den drar till vänster, den jäveln. Ja, den drar till vänster. Jag får leva med det.
Fokus nu. Den är svår att hantera just nu. Men den är skön när den kommer in i ett flow den här alltså. Banan flyter väldigt väl. Oj, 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 vad fort gick det här då. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Vi gör det här, vi gör det här, vi gör det här. Jaha, hur gick det där då? Och det var ändå bästa tid. Där hade jag tur. Där hade jag tur. Nej, det var det inte. Vad var bästa tid? Jaha, det var min bästa tid. Okej. Luke Dodds, han var 4 sekunder före mig. Nej, 3,5. Och Marco Alin var också 1 sekund före mig. Ja, men jag förlorade ju mycket på den där. Hade jag inte åkt ur, då hade jag varit i topp. Okej. Och Erik Snake, Erik Snake. Han är ju från Lettland, så han fick gearbox failure. Hur lagar man bil? Sker det bara? Ska vi köra en restart på den? För att få första platsen. Jag testar. Finish first plus restart remaining. No. Eller? Vill vi? Jag vill ju köra med en hel bil. Åh, vad svårt. Oh, vi kör restart. Kom igen, fokus, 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 fokus. Börja bra. Ironin. Hör du det, ironin? Nu ska jag vara tyst och koncentrera mig. Oj, bromsarna tar. Åh, bromsarna tar alltså. Åh, det här förlorar vi mycket på. Det var kanske inte 5 sekunder, men i alla fall 2. Kom igen. Kör vi in dem. Kör vi in dem. Spänner skinkorna nästan lika mycket som när jag kör dirt eller VRC. Med på att 114 km i timmen är rätt saftigt för den här lilla plåtburken. Oj då! Oj, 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 oj! Flytta på det, kritjävel. Kommer en till sån där 90 grader som jag inte minns fel.
Oj, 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 man sladdar till där. Här kommer den. Åh, nej! Nej, det där var inte fair. Det där var inte alls fair. Skit! Nej, där är rökte. Men precis som i riktig rally så bara ångar vi på. Röf? Ja, dess uttrycket tror jag. Oj. Tredje. Ja, 6 sekunder efter. Nej, då får vi får leva med det. Får man en möjlighet att laga bilen? Jag såg en skiftnyckel där i upcoming stages. Okej, så utmaningen i alla fall ligger på master. För en som har spelat rallyspel verkar det vara tydligt. Oj, solen i ögonen, 100 poäng. Undrar hur det här skulle ha sett ut att spela i first person, sitta bakom ratten. Och lite mer tekniskt avancerad stage det här. Oj, ja. Jag kom alldeles för fort. Sa pojken. Nu är du. Här hade du hjälpt med en kamera. På de där kurvorna hade du hjälpt med en kamera som gav mig lite mer överblick. För att där får jag ju liksom inte... Jag får ingen koll på hur lång den här liksom kurvan är. Och hade jag haft upp kameran lite grann så hade det hjälpt. Men då hade jag istället tappat detalj. Ja, jag vet inte. Jag var tvungen att stå på bromsen för att det inte skulle gå helt åt Pekkaheino. Oh, Pekkaheino, röda tråden. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about friendship. Don't know much about science. But I do know that I love you. And I do know if you love me too. What a wonderful world this could be. Det märks att det är annorlunda rallyspel när jag faktiskt kan... Det går nästan bättre av att fokusera på texten till röda tråden introt än vad det gör när jag försöker köra bilen. Och det är gott och ont. Men det gör det kanske till det ultimata småbarnsrallyspelet att man faktiskt kan svara på. Ja, du ska ha galonbyxor. Ta på dig stövlarna. Ta på dig stövlarna. Hur gick det här då? Stage results. Och du, kolla! Millimetern! Kolla tiden på Phil Pack. Där har du rally. Och Björn Gardevald såg jag. Slog jag där nere med 1 minut. På 9:e plats. Björn. Vad heter han? Men gud, nu blir jag heller. Björn Valdegård? Gardevald? Hette han Valdegård? Nu blev jag jätteförvirrad utav att det såg Gardevald där. Björn Valdegård, Björn Valdegård. Jo, men visst. Så nu så är det reparation. Det såg en skiftnyckel. Så jag gissar att man får reparera. Ja, titta. Nej, jag trodde det var något så här. Jag har varit på Hagfors flygplats och serviceplatsen. Så att jag blev förvirrad. Jag trodde vi var där. It took me back. Repairs. Nu ska vi se. Time. Okej, engine. Clean. Har jag ingenting som är... Engine damage. Det verkar inte som att jag har någon skada direkt. Kan jag, men tvätta bilen? Ja, okej.
Så vita betyder att de behövs göras. Och så fyller jag i med blåa. Och då hade jag ingenting. Auto repair. Ja, så så. Cleaning the car will reduce drag. Okej. Okay. Är det gjort nu eller? Det var lite oklart. Om jag har tryckt. Okej. Okay. Ah, ja, begin stage. Vi testar väl. Björn Gardevall. Oj oj oj. Björn Gardevall. Det var en man med Gardevall. Och när du kör din rallybil i flera hundratusen mil, Björn Valdegård, gård, Björn Valdegård. Nu börjar jag bli säker på att han heter Valdegård. Det var en fin liten hyllning. Det betyder ju också att personerna som skapat det här har lite kärlek, vilket märks för övrigt i spelet naturligtvis, men de har någon kärlek till rally. Och det gillar jag. Ohohoho. Skotska flaggan framför hoppet, såklart. Jag är lite besviken såklart på att Norge är vinterbanan i det här spelet. Ja, Rally Sweden gick in i Norge, men vinterrallyt är ju Sveriges. Det är väldigt mycket stänga av hjärnan och gå på känn istället. För att det är nästan så att jag får en bättre flyt när jag håller på och pratar än när jag försöker koncentrera mig. För att då övertänker jag istället. Det var inget. Glöm vad jag sa. Nej! Inte 5 sekunder för det där. Ja, den är väldigt hård på det sättet. Vilket kanske är... Ja, jag tycker att den kanske är lite snäv där. Mm. Fotbollsplan, mitt och Balti. Och där såg jag ju inte hur den kurvan skulle gå. Björn Vallegård. Nej, icke godkänt, men... Trea. Åh, Gardevall gick upp i topp. Men trea ändå. Ja, det var de där 5 sekunderna. Alltså, vad irriterande. Ja, jag får bita i det sura äpplet. Var det slut där? Rally results. Blev jag etta ändå? Overall. På grund av mina... Ja, men titta! Det verkar som att jag lyckades med någonting. New car. Ooh. Porsche. Das 119i. How to achieve the aerodynamics of a low sports car with space for 4 people? Put the engine in the trunk. Some people doubted and others laughed. But despite this unconventional layout, the 119i Victory's Pro de Rear was not a bad place for an engine to be. 4 starts remaining in season. Woohoo! Oj, militärfärgad. Okej, 69an vunnen. Då börjar vi med andra ord komma in. Vad är det för bilar i den här? Ja, då är det ju den. Och 71, hur mycket? Vi har mycket kvar. För om jag går tillbaka, du ser, det är mycket kvar
av grupp 2 innan jag låser upp grupp 3 och grupp 4 och grupp B och grupp... Ja, this is good. This is good shit. Jag kan faktiskt visa dig, avsluta och visa free roam, för det finns ett... det ser ut som Norge. Manebach. Vi tar Norge. Morning, afternoon, sun. Rain. Vi provar rain bara för att se hur det ser ut. Nej, fick jag inte välja det? Nej, det var låst. Okej, där. Snow. Och så väljer vi... Vad är den fetaste bilen vi har? Vi får åka med. Okej. Okay. I'm on. It's on like Donkey Kong. Finland, free roam. I regnet. Amen. Suomi. Hyvä. Så det jag kan göra är, och i princip, nu måste jag känna på den här bilen. Och lyssna ljudet. Så det jag kan göra är att åka, nu ska vi se om jag hittar ut härifrån. Där borta är ut. Och lyssna på den. Så det jag kan göra här är att åka ut och leta efter collectibles och grejer som jag gissar ger mig både musik och nya bilar och stuff. Så det här är ett R. Ska vi ta det? Ingen aning om vad det ger mig, men säkert något. Så här kan man också då lära sig hantera bilarna lite grann. Är väl teorin. Jävlar vad den går. Lyssna på ljudet så fort jag... Oh! Take in the view. Ja, tack. Det är vackert. Lyssna på ljudet så fort jag släpper gaspedalen i den här, det här lilla monstret. Nu släpper jag. Oj, rakt. Aj, okej då. I've done better. Nu ska vi se. Släpper gasen. Aj, det är helt underbart. Oh, jävlar. Jag kan säga så att den staketstolpen visste var den tog. Hopp. Gud, hur stora är de här kartorna med free roam? Shit, vad halt det. Jag ser att pölarna hjälper inte. Eller speciellt, det är så här småhalt. Smålurigt är det. Precis som regn ska vara. I rally. Och det här kommer gå till helskotta. Jag tog den! Jag kommer sten! Nailed it! Nej! Åh, aj! Det gick bra en stund. Men jag tog A-et. Ja, jag ska hitta rally! Nu ser jag där nere. Nu ser jag ju vad jag har att leta efter. Vi svänger här. Nu känns det som att vi åker tillbaka nästan. Okej, nu är vi ute i bussen och åker upp tillbaka. Teleportera. Kan man göra det? Nej. Där var kamerorna. Nästan helt uppifrån alltså. Nu då. Lite fart nu. Åh, jävlar vad det går alltså. Vad är det här? Kassettband. Åh, jag missade. Jag missade igen.
Ja, så det finns att göra med andra ord. Roligt. Hopp, hej. Den här bilen var fantastisk. Jag ser fram emot att köra den i liksom karriärsläget. Dit kommer väl så småningom. Jag kommer nog dit så småningom. En vacker dag. Tack så mycket för att du slösade tid tillsammans med mig. Enormt glad för det. Väldigt glad för mina prenumeranter. Extremt glad för mina medlemmar som stöttar det här dravlet. Det är fantastiskt på alla sätt att ni vill göra det och tillåter mig att fortsätta med det här. Vad det nu det här är. Så jag svänger in här. Och är det så att du vill se mer Art of Rally så finns det ju en video som sagt som jag redan har lagt upp. Den har säkert swishat förbi och den lär dyka upp igen. Och mer rally finns det både i VRC och Dirt Rally-spellistorna här på kanalen. Så är det någonting som intresserar dig så hopp dit. Annars så, ja, kanske algoritmen gör att vi ses igen. Ha en fantastisk kväll, ta hand om dig och adjö.